Ska ni svara? Ja! Ja. Nu ska vi lära dig om vad barnkonventionen är. Vad är barnkonventionen? Barnens rättigheter. Ingen maträtt. Men vad är det för något då? Vuxna ska läsa för barnen. Vuxna måste läsa vad barnen vill säga. Okej, och nyttig mat. Och ge oss rent vatten. Och vad mera då? Leka och ha fritid. För att vi alla barn ska må bra så alla barn växer sjukvård. Men gäller det här rättigheterna bara för er på Väringaskolan? Nej! Och nu ska vi sjunga en liten sång för er.